Han är långt från dig. Det får du. Han är långt bakom dig, han är långt bakom dig. Nej, fan är det inte det här hållet. Det är inte det här hållet heller. Gå inte det hållet. Ska jag gå tillbaks mot mitten? Ja, gå mot mitten igen. Mot pelan. Mm. Fan. Ja, det måste vara tillbaka då. Ja, du ska tillbaka så gör du. Du ska gå via klingorna tror jag. Eller? Nej, klingorna gick ju jag ifrån, eller? Jag kom ju från klingorna. Nu står han precis tillbaka nu vid pelan. Bara spring. Vad var det förbi klingorna? Där ville du och så går du rakt fram. Seriöst? Ja. Höger. Höger. Vet du när det är det? När det är kalsongen nu. Alltså helvete. Tänk att jag har ont i tänderna alltså. Akta. Han är inte vid klingen om det är lugnt. Han är bakom dig. Jag står precis bakom dig! Han står precis i nacken på dig. Vem är borta? Vem borta? Rakt fram. Och det är ett håll som du backar i det vänster. Eller hur? Kom in. Och nu kommer Wille och veva ner det. Wille kommer ju döda dig hur som helst. Han står under dig. Har du inte med dig den där? Va? Har du inte med dig reliken? Nej, fick jag aldrig döda. Nej, vi öppnade aldrig upp döda. Öppnade jag aldrig. Jag blev one-shotad och klok.